Idag blir det ännu mer Aladdin. Det blir Magnumglass, det blir artificiella fågelljud, sandet som blev till guld. Och julgranar och julstress i M&A och företagsaffärer. Häng med! Det var en på. Det här är börser. Det är det. Avsnitt 78. 75 sa pappa. Han har fel. Aha. Det är hans ålder. Ja, det är det faktiskt. Och det här är Henrik Mittelman. Lite yngre. Och det här är en av de få dagar per året jag lyckas övertala Henrik Mittelman att spela in podden utomhus trots att det är mindre än 20 grader varmt. Exakt. Men alltså det här är ju Sveriges största utomhuspodd har vi konkluderat eftersom det är ganska begränsad konkurrens. Och bakom oss står Sveriges och kanske världens högsta artificiella julgran. Eller även det. Artificiell. Jag pratade precis med Viggo Karlund som ju var vd på Kinnevik då när Jan Stenbeck kom på den där idén. Att man ska ha världens högsta julgran här. Och det är ju en riktig gran. Som man letar noggrant efter. Mm. Och sen preppar man den liksom. För den enligt Viggo då så är liksom utmaningen är inte själva höjden utan utmaningen är att det inte är så tät. Han vill ha en så riktigt alltså Jan Stenbeck vill ha en riktigt tät. Man såg det, man stoppar in grangrenar. Exakt, det är det de kom på. Ja. Så att sen så ploppar man in grangrenar så att den blir sådär som en Kalle Anka julgran. Ofta över 35 meter hög. Exakt så, världens högsta är ambitionen. Har stått här sedan 96 enligt historieböckerna då Jan Stenbeck kom på idén. Antar att han inspirerades av Rockefellergranen i New York framför Rockefellerhuset. Fast, och den där Rockefellergranen är ju stor och så, och hög och fin. Och den har du tittat noggrant på många gånger. Men enligt Viggo då så var Jan Stenbeck besatt av att den här måste vara lite högre. Såklart. Ja. Från början var det Eine Bylund på Korsnäs som satte upp en gran och borrade fast några extra grenar för att göra den vackrare. Och han fällde träden tills han gick i pension. Raimo och Reijo Kyttemäki tog över arbetet med att fälla stammen. De senaste åren har de huggits ner i Dannemora söder om Tierp. Bara en sån sak. Korsnäs var ju gammalt Kinnevik-bolag förstås. Men det var en stor utmaning. Viggo då vd på, eller då var han nog vice-vd, men sen blev han ju vd och blev vd 99 tror jag till 2006. Och det här är en uppgift som man måste ta på stort allvar. Granen alltså. Och kultur i bolag. Ja, såklart. Ja, får säkert väldigt mycket cred för den här granen. Det tror jag. Roligt också. Rockefeller är kanske inte lika hög, men den granen har i alla fall Swarovski-juveler högst upp och 50 000 LED-lampor. Är det sant? Ja. Visst tror jag att gran på amerikanska engelska heter Norway Spruce? Det låter lite fläskigare tycker jag. Ja, det får man säga. Oj, det var en flicka. Där ser man nackamasterna. 2 stycken. Ja. Kinnevik då? Vi har pratat mycket Kinnevik i börser i år. Du trodde att det inte skulle gå så bra. Jag trodde det skulle vända upp. Har gått ungefär som börsen, 6,5% upp hittills i år. Mm. Vår chef, Anders Hägerstrand, frågar sig, han går runt på redaktionen och frågar sig om Kinnevik är på väg att bli ett nytt Ratos. Alltså en forna ägarbolagsstjärna som alla ville vara. Som sen blev misslyckade försök och omtag och vi väntar ännu. Men vi önskar alla lycka till i börser och nog kan det vara lite spännande med om det här fortsätter. Den här liksom fina perioden på börsen och riskaptiten är hög och god. Jag skickade ett litet klipp till dig häromdagen om vikten att inte tjäna pengar. Intressant. Man måste vara pre-earning. Det är det viktiga. Alltså som bolag eller som privatperson? Nej. För jag är ju ett föredöme. nej. Som bolag. För att så fort du börjar tjäna pengar... Kolla. Vad händer? En reklambåt. Den flyttar runt där. Det är någon slags prom. Och så är det en stor reklamskylt. Wow. Och någon tjänar pengar. Men det ska inte vi göra. Nej. Hur var det nu? Det här är från serien Silicon Valley. Och då, det här är för min son Leo som kom på den här med det här lilla klippet. Som faktiskt är väldigt roligt. Sök upp den på Insta. Just det, men jag minns det. Show me no money. För så fort man börjar få lite earnings... Ja, då kommer det alltid tråkiga. Ja, då är man inte värd någonting. Då blir det liksom multiplar. Vi ska ha 5 gånger vinsten och 10 och det är förväntningsbilden ska upp liksom. Men och då ska du leverera. Men om du är pre-money, då händer det roliga grejer. Ja, för då är det bara fantasi. Ja. Lite som i kärleksliv och dating. Desto mindre du vet, desto mer lämnas åt fantasin och tänkandet.
Clas Ohlson däremot, det är det avskräckande exemplet. Veckans enorma ras, jag tror det var det största i aktiens åtminstone moderna historia. En stark rapport, inga riktiga skavanker, men det har gått så himla bra för Clas Ohlson så förväntningarna, de höga förväntningarnas tyranni på något sätt. Exakt, höga förväntningarnas missnöje. Martin Blomgren. Sa de i kör. Det är vår favorit. Vad sa han? Han sa, jag undrar om jag läste samma rapport, marknaden i sin kommentar av det här. Det var ett rejält ras. Vad var det som mest ned? Kanske 20% eller någonting under onsdagen. Riktigt köptillfälle tycker jag, den typen av panikgrejer. Apropå skog, vår andra kompis Daniel McPhee skrev en intressant analys tycker jag om Holmen, väl värd att läsa. Och haft en tråkig kursutveckling. Och ska vara ett tråkigt bolag för alltid. Ska vara ett tråkigt bolag, men fantastiska kassaflöden. Jag blev väldigt köpsugen måste jag säga. En riktigt trist hörnsten i varje portfölj som värderas för lågt, och dessutom en viktig poäng var ju huvudägaren Lundbergs återköp av Holmen-aktier som brukar vara vältajmade och kanske båda gott framtiden just nu. Sannolikt så. Mycket ska bli klart innan jul, inte bara paket och glöggmingel. Bara 10 dagar kvar, eller 10 handelsdagar kvar av året när du lyssnar på den här podden på fredagen. När vi spelar in den har danska Nilfisk blivit utköpt. Det kom ett bud på Advice, inte skamfilat men aktietyngt hälsovårdsbolag tidigare. WeSport och Arctic Falls har gått till börsen. Vet du vad Arctic Falls gör förresten? Litet bolag. Nej. Bilbanor kan man säga för att testa om vinterdäck är bra. Jaha. Det ser rätt roligt ut. Vår filmare här idag, Joel, han är en riktig Thule-man. Han har liksom en stor Thule. Kan vi filma bilen? Den är helt otrolig. Jag var inne och letade ifall han hade Dometic-kylskåp, men jag lyckades inte riktigt förstå det. Men det tror jag. Det måste, vi bestämmer att det är det. Jag fascinerades av att det fanns både dusch och kylskåp och en välfylld bar. Men du pratar om dessa uppköp och megadeals. Och det får man ju säga, alltså vi har 32 stycken corporate megadeals som är värda $700 miljarder hittills i år. Ja, men det är helt otroligt. Och det verkar som att alla vill bli klara innan jul. Vi har en budstrid i USA. Netflix och Paramount tävlar om att köpa Warner Bros. Alltså Netflix och HBO Max blir det, vad som går ihop om det blir av. Man bara en app då? Liksom. Kommer de sänka mitt pris där? Ja, då kommer priserna gå ner. Färre spelare, lägre priser. Ja, det brukar ju vara så. Ja. Men gud vad skönt. Då slipper man ha alla dessa olika räkningar. Liksom. Coffee Stain knoppades av, ska vi säga också, apropå dataspel. Jag vill ändå stanna vid The Magnum Ice Cream Company. Lite rolig notering tycker jag. Apropå megadeals så noterar de sig på 3 ställen. Har du fågelkvittret förresten? Ja. Men jag har förstått på vår producent Martin Hansson att det där är ingen riktig fågel. Jag tror eller det är en inspelad fågel. Om den är inspelad så... Syftet är i alla fall att riktiga fåglar ska hålla sig borta. Man skrämmer bort dem från uteserveringen på Skeppsbro bageri genom, jag vet inte om det är en hök eller om det här är måsarnas varningsläten. Jag är ju ingen Thuleman så jag kan inte fågel. Fast du har liksom, du är en aspirerande Thuleman. Du liksom låtsas som du är intresserad av sån här värld. Jag säger bara att det är okej att vara ute även under 20 grader plus. Kan man men det är för att du är från Dalarna. Ja. Du är det. Så är det. Och jag tycker glass är gott fast det är iskallt. Exakt. Och där hade vi en avknoppning, Magnumglassen. Intressant. Ni pratade i Börslunch häromdagen om hälso- och sjukvårdssektorn. Eli Hölt, Hugo Schmidt. Mycket deals där också. Väldigt intressant. Vill du se ett klipp? Ja. Spreaden mellan MSCI World och MSCI World Healthcare har ju varit 4 gånger eller någonting däromkring. Och så stor spread har det i princip inte varit förut. Så att det var ju väldigt spänt läge för att kunna studsa ihop. Så vi har sett den där första studsen, men som Hugo nämnde innan så har ju många legat underviktade. Så man kan gott tänka sig att det kommer tillbaka pengar till den här sektorn. Kul, för där har vi faktiskt på något sätt haft rätt här i börser. Vi har ju snackat mycket om hälsovårdssektorn som nu verkar lossna. Räntesänkning från Fed är också bra, inte minst för biotech som är finansieringstung. Också pre-earnings i mångt och mycket när man forskar läkemedel. Det är ju det nya pre-earnings. Vill du säga något om Fed-beskedet? Jag försökte titta på konferensen men jag bakade pepparkakor med ungarna och när jag bytte julmusik till Jerome Powell så möttes jag av ett ramaskri. De var inte lika intresserade. Jag lyssnat slarvigt, men mycket var ju väntat att man sänkte räntan med 25 punkter. Det var oenigheter i direktionen åt båda håll. Intressant dock att man startar med QE igen och man startar snart, redan nästa vecka. En ville sänka lite mer och det var ju naturligtvis Trumpens bästis.
och 2 stycken ville ligga still. Ja, för att man har ju fortfarande lite inflation. QE tycker jag är intressant. Inte haft QE sedan 2022 när inflationen kom och man slutade med stimulanser på bred front. Nu kallar man det inte QE, alltså kvantitativa lättnader, men det är en balansräkning som blir större. Vill du berätta lite om vad som händer när balansräkningar blir större på centralbanker? Ja, men det här började ju för ett antal år sedan då centralbanker inte bara skulle styra konjunkturen eller försöka massera konjunkturen och inflationen med räntan, utan också använda sin egen balansräkning, köpa in värdepapper för att liksom stimulera, i det här fallet, stimulera ekonomin. Och det var det man gjorde och det ledde till massor med elände skulle jag vilja säga. Och det är den typen av statliga informationer. Men det var jättekul då, ja. Duktig det, Henrik, när man frågar det om makroekonomi. Tack för det, vad snällt. Du satte mig på pottkanten där. Nej, du klarar det. Jag är lite orolig för att alla är så optimistiska. Ja, men fortsätt. De slutade med det igår kväll. Ja, men jag tycker bara det är intressant här att alltså jag har funderat mycket på vad är konsensus inför 2026? Att börsen ska gå upp. Ja. Men det är väl alltid konsensus, är det inte? Jo, det är det kanske. Men det är liksom, när man läser de här rapporterna som du och jag gör på kvällarna, bankrapporter, konjunkturrapporter och sådär. Alla har lite samma bild. Nu ska ekonomin repa sig, det kommer bli bättre. Konsumenten vaknar ju till liv och det har vi sett tecken på. Och AI-bubbla nämner man, men vi bryr oss inte om det nu. Det är fortfarande tid, det är fortfarande bra. Ja. Exakt. Och liksom börsen har mer att ge. Ja, visst har vi Palantir och visst har vi lite pre-earnings, men jag är lite orolig för den här konsensusbilden. Jag tycker konsensusbilden rent av är väldigt stark. Nu ska det verkligen vända för konsumenten. Ja. Nu tror man att liksom det här blir året då det lossnar. Ja. För Tyskland, och då lossnar det för Daimler och Traton skrev till exempel Deutsche Bank i en analys som sänkte Volvo, för Volvo låg sist i den tyska europeiska återhämtningen. Mycket snack om konsumenter både här och over there, som man säger. Ja, jag blir också lite orolig när alla tycker så lika. Alla tycker lika. Och det blir också fascinerande tycker jag när man funderar på vad är det som kan sätta käppar i hjulet, eller vilken är käppen i hjulet? Att konsumenten fortsätter spara, men den har vi pratat om så länge. Den har vi så mycket om, exakt. Men jag tänker på en annan skulle kunna vara såklart en AI-bubbla som brister och sådär, men det behöver vi inte heller tjata om. För Gabbe blev arg på mig förra veckan när jag råkade skriva in AI-bubbla i rubriken. Ja, vi är så trötta på AI. Vi är trötta på det, vi hoppar över det. Jag har en annorlunda... Men när Trump ställer till det. Ja, och det kan man säga, det har ju liksom, det har ju hela tiden blivit liksom taco, Trump always chickens out. Och därför blev det inte så mycket och därför blev 2025 ett relativt bra år. Vilket Gabriel Mellqvist säger när han påar ett program på EFN. Och det låter så här. 2025 var året då världsekonomin skulle betala priset för tullar och dyster handel. Så blev det inte. Det blev ett starkt år. Många hade fel. Och det här visar ju att Gabriel Mellqvist har helt fel. För det blev ju inte bra. Det beror på hur du ser det. Nej, för då? Världsekonomi, det var medioker utveckling, företagsvinster ned. Ja visst, vi har jättefina vinster i Nvidia och grejer. Men jag menar, det vanliga, fina, hederliga bolaget har ju sett vinster ned. Och världsekonomin, medioker. Ja, men det har varit en riktigt hård landning. Det har varit fortsatt rullande lågkonjunktur. Vi har ändå haft hyggliga börser, hygglig tillförsikt. Jag känner en viss, eller ganska bred liksom, optimism som vi pratar om inför nästa år. Så dåligt som vi trodde att det skulle bli har det väl ändå inte varit. Nej, inte så som det var i april när vi alla blev alldeles för deppiga såklart. Särskilt Henrik Mittel. Särskilt Henrik Mittel, absolut. Jag tar på mig det. Men man får inte glömma att Trump har ställt till det. Och han har sänkt världsekonomin och vi har haft en medioker utveckling på grund av all den osäkerheten. Han har ju faktiskt ökat intäkterna till den amerikanska statskassan. Däremot har ju Doge inte blivit, de här besparingarna som Doge lovade blev ju aldrig verkliga. $1 trillion eller 2 till och med kom av sig. Och jag håller med. Och det finns ju ett stort scenario med att alla har blivit optimistiska. Alla har gjort min analys och sagt vad fel vi hade om 2025. Det blev inte så hemskt. Och så tror man att det ska bli bra. Så tror man att det ska bli bra nästa år. Exakt. Och då kommer baksmällan. Då kommer den dämpade handeln och den höga inflationen. Exakt. Vad glad att jag har kommit in i din lite deppiga syn här.
Nej, jag tycker det är urtrist. Då måste jag bli optimist. Men jag känner mig inte så... Men alltså, jag hoppas och tror att konsensus har rätt. Men vis av viss erfarenhet skulle jag säga att när konsensus så entydigt pekar i en riktning, då blir man lite osäker. För det är svårt att överraska positivt när alla redan är optimister. Saxo Bank i Danmark gjorde i alla fall en rolig 2026-spaning som avvek. De har verkligen ansträngt sig för att hitta andra udda spaningar. Och en är att Taylor Swift gifte sig med sin fotbollsspelande man, drar sig tillbaka och officiellt talar om att vi kommer inte att låta vårt barn finnas på sociala medier eller ha tillgång till teknik för barnet fyller 12. Det här barnet finns ju inte än, så vet vi att vi kommer också heller inte att uppdatera våra egna liv på sociala medier annat än väldigt, väldigt undantagsvis. Det här kommer att leda till en ny trend där människor drar sig tillbaka från sociala medier, stänger ner sitt Instagram, Meta-aktien rasar, men födelsetalen ökar och människor lever lyckligare och mer produktivitet. Men helt i linje med Börsurs devis. Vi önskar alla lycka till. Och roligt tycker jag att försöka tänka lite annorlunda, för vi har ju en tendens att dra ut tangenten i samma riktning som du brukar ondgöra dig över. Ja, och där kan vi ju notera också att en rad länder nu som förbjuder kids att vara på sociala medier. Fortsätt med det, förutom poddar som Börser med Myten man har. Exakt så. Jag vill säga att börsen var väldigt glad efter Fed-beskedet, men sen kom Oracles rapport, apropå oroshärdar. Oracle kommer att falla hela 11% i efterhanden. Man pratar bland annat om att capex ska uppgå till $50 miljarder, mycket högre än prognos och förstås beroende på pre-earnings AI-satsningar som man inte riktigt vet var de ska landa. Pre-earnings. Fint nyord också med AI capex fatigue. Ja, men det är lite trevligt. Det är lite det, AI capex fatigue. Apropå fatigue då, en förvaltare sa i studion till mig så här: det är nu man ska titta på Novo Nordisk. Det fina är att alla har försökt plocka upp den, bränt sig, men nu har alla gett upp. Ingen vill längre snacka om det i studion. Intressant. Novo Nordisk har varit lite som AI i Börslunch-studion, någonting som liksom gång på gång har kommit upp och som alla gillat. När det har blivit tyst om det så kanske det är rätt tid. Ja, jättespännande. Det är Gabriel Mellqvist Trade of the Year. Novo Nordisk på 305 eller någonting. Patrik Höjsets Trade of the Year. Husqvarna kanske. Han kom tillbaka till redaktionen från en skribent på EFN och Finansmagasin. Han kom tillbaka till redaktionen efter kapitalmarknadsdagen för det här fullständigt utbombade caset. Börsvärde på kanske 25 miljarder, omsätter dubbelt så mycket. Nu ska man spara 4 miljarder, växa omsättningen nästa år. Och nästa år ska ju konsumenten vända, det säger alla. Oj, vad vi ska köpa robotgräsklippare. Ingen Sverigefond vill ta i aktien. Det var liksom väldigt få institutionella placerare på kapitalmarknadsdagen. Kanske sitter Bosch i Tyskland och räknar på den här aktien. Kanske så vänder det nästa år. Icke konsensus trade. Ja, men det tycker jag om. Vi tycker om det. Du, Chris O'Neill, gift med prinsessan Madeleine. Han är intervjuad i Finansmagasinet. Claes Leffer har skrivit en väldigt läsvärd artikel. Och Malin Lauterbach har tagit fina bilder på honom. Karriärtips från Chris O'Neill, vill du ha det? Ja. Man ska inte söka sig till pre-earningsbolagen, alltså startup-sfären som lockar kidsen. På en startup är det sannolikt inte något mer ytterligare än ett par händer som kan hjälpa till, och det gör dig mindre betydelsefull i företaget. Du har ingen speciell kunskap och blir lätt utbytbar. Det är lockande att dras till de här dynamiska miljöerna tidigt. Men en bra karriär byggs i rätt ordning. Och så pratar han om handelshögskola och jobbar några hårda år med 80-100 timmars arbetsveckor. Oj, ja. Jag vet inte om han har gjort det själv, men han säger att han har det. Jag tycker det låter som intressanta tankar i alla fall. Gillar du 80-100 timmars veckor? Nej, gör du? Ja, det gör jag. Jag dras till dem. Jag har små barn så jag gör det inte riktigt själv. Nej. Men Ja, men du är nära där. Men han slår också ett slag för långsiktigt sparande i trygga bolag. Till exempel Investor. Men han tycker också att börsen är lite dyr och att det finns betydande fallhöjd, om jag tolkar honom rätt. USA har kidnappat eller tagit kontroll över oljeskepp utanför Venezuelas kust i nyhetsflödet i dagarna. Jag tjatar mycket om Colombia här i podden. Varför gör du det? Jag läser colombianska nyheter, tycker det är spännande. Jag var på ett stort kalas med en del försvarskällor häromdagen, och en sån sa att man räknar med landinvasion i Colombia inom ett par dagar. I Venezuela, såklart. Men risken är ju då att Colombias vänsterlutande president ger sig in i den här konflikten för att stödja
sin kompis. Och hur ska vi kunna kränga flygplan då? Och då kan vi inte kränga flygplan. Nej. Det var kontentan exakt. Okej. Får kränga till någon annan istället. Det går säkert Intressant. Du, apropå spännande saker under... Milde för väldigt blankat och gått knackigt. Det kan jag bara nämna. Apropå försvarsaktier. Just det, som ju var så otroligt upphaussat. Det var någon lite lätt irriterad investerare som tyckte att Mildef verkar ha kapitalmarknadsdag varje dag. För att de är så otroligt liksom... Det är jättebra. Jag tycker det är jättebra. De är publika så att säga. Låt livet vara en kapitalmarknadsdag. Ja, jag håller med. Du, jag frågade... Det är väldigt inne att fråga AI om vad man ska ge i julklapp. Ja. Vad ger du mig i julklapp? Det frågade jag faktiskt. Jag frågade först ChatGPT det. Och då kom... Jag skrev, har något julklappsförslag från mig till Gabriel på Börssur? Ja, då skriver ChatGPT att sådant som känns lite Börssur, lite nördigt, lite lyxigt och med glimten i ögat. Så nummer 1, Börssur Energi, en riktigt fin whisky. En single malt whisky. Eller en skräddarsydd Börssur anteckningsbok. Ja, hellre anteckningsboken. Jag är inte så förtjust i single malt faktiskt. Nej. Men rye skulle vara gott. Man kan göra Manhattan med. Jag förstår. Men då är det en läderinbunden sådan Börssur anteckningsbok med embossed text, Börssur, idéer, irritationer och insikter. Han skulle älska den. Ja, jag tycker väldigt mycket om kaffekopparna vi har på redaktionen. Exakt. Och där hade vi även vår kollega Katrin Kelos som var med sina barn och fick välja lite på favoritkaffekoppar och favoritprogram. Och hennes barn, de valde Börssur. Börssur, bästa koppen. Så är det. Katrin gick sen på Nobelfesten och smsade med en selfie med Angela Merkel. Det är klart hon var där. Kistads bibliotek är Stockholms största kommunala bibliotek nu när det vanliga biblioteket på Odengatan renoveras. Ja. Och nu kommer en bil som ska förbi här. Kul. Vi kan flytta på oss lite. Men EFN gör ju liksom mer än bara selfies med världsledare på Nobel i samband med Nobel. Otroligt imponerande Nobelbevakning. Det är intervjuer med Nobelpristagare, analyser, fördjupningar. Otroligt intressant måste jag säga. Det är väldigt roligt att vara en del av en sån satsning. Det är FNs vetenskapsredaktion som vi slår ett slag för. 40 miljarder till 270 miljarder i runda slängar på 10 år. Det var svenska småbolagsfonders liksom enorma uppväxt och glansperiod. Men på senare år har det varit tvärtom. Stora utflöden. Som alla småbolagsförvaltare älskar med förvärvsbolagen, compounders. Eller gjorde det i varje fall, va? Ja, men de gör det fortfarande. Men de har utflöden, då måste de sälja dem. Så de har gått dåligt allihopa. Okay. Ja. Men nu startar man ju sådana fonder på löpande band, har vi pratat om. Så då kanske köpflödena till de här bolagen kommer tillbaka. Stibtech, Carnell, Storskogen, där kaffe med lågt värderat, spännande case. Det får man väl säga är en consensus trade att småbolag ska börja gå riktigt mycket bättre. Ja, det var ju en förhoppning under hela året i år. Ja. Men det hände inte. Nej. Men alltså, jag höll på att säga, fan vet jag inte det skulle kunna bli någonting. Men man blir så trött på de där consensus tradesen som aldrig händer. Ja. Och sen händer det när man har tröttnat på dem. Storskogen är en Aladdin-ask av företag. Ja, det är en Aladdin-ask. Jag pratade om Aladdin-asken. Som har krympt. För det lärde vi oss av Gabbe förra veckan, att Aladdin-asken har ju krympt från 500 gram till 410 eller vad. Och en uppmärksam tittare, läsare och lyssnare skickade in en trade på Aladdin-asken. Kommer du ihåg det? Nej. Jag skulle vilja göra Aladdin-asken till en bredare fråga och inkludera även inflation, spartips, julhandelshysteri och möjligen även lite ocker i detaljhandel. Så skriver vår brevskrivande vän. Ja. I tillägg vill jag inbjuda till en mycket intressant lekspaning som ni kan roa er med vid 3 tillfällen. Han har nämligen kollat priset på Aladdin-asken. Ja, det här är jättespännande. Den 10 december, den 10 januari och den 10 februari. Läxan är att du ska inte köpa Aladdin-asken innan jul, utan efter. Mycket halva intressant. Priset i februari. Ja. Och det är ju så man ska göra på börsen. Ja. Köpa det som ingen vill ha. Exakt. Och dessutom det fina med börsen är att där kan ju bolagen eller aktierna ligga till sig. Till skillnad kanske från Aladdin-asken, för det blir väl lite gammalt. Fast den är väl ungefär lika god i februari som i jultid. Det tror jag också, men jag tänkte om man skulle behålla den till julen nästa år. Så. Nej, det tror jag. Nej, det låter lite torrt. Det var faktiskt också ChatGPTs förslag i gåva till dig från mig.
marsvinsadoptionsbevis, men det hoppar vi över. Men sen var det även en personligt graverad Aladdin-ask. Vad trevligt. Du kan göra med en tuschpenna, ganska billig. Så jag kan köpa den i februari, gravera den med tusch. Ja, men så gör vi. Så får jag den Jag graverar nästa år. den i... Ja. Ja, guldet blir till sand är ju ett flitigt använt begrepp. Tydligen så kan det vara tvärtom också. Sand kan vara dyrare än guld. I alla fall väldigt, väldigt eftertraktat och sällsynt. Lyssna på det här. På vissa platser i världen så har man faktiskt börjat värdera sand högre än vad man värderar guld. För att efterfrågan är så otroligt stor. Och det låter kanske lite konstigt att efterfrågan på sand är stor, men bara de senaste 2 decennierna så har efterfrågan på sand tredubblats världen över. Och man uppskattar att vi utvinner ungefär 50 miljarder ton sand på global skala. Och det här är så otroligt stora mängder, och man kan helt enkelt säga att naturen inte hinner produceras sand i den takten som vi utvinner sand. För det tar ju tusentals eller miljontals år för sand att bildas. Det var forskaren Lova Schildt på Stockholms universitet som intervjuade EFN Råvaror. Väldigt intressant, väldigt svårt för mig att begripa. Ja, jag med. Tills vi fick inte ett brev men ett inlägg i vår 27-åringstråd. Som hade plockat upp detta och visat stort intresse för de här sakerna. Det är viktigt att förstå att det finns olika typer av sand. Sand som är väldigt rund, som ligger i öknen och slitits mot andra sandkorn är ganska svår att använda. Den är inte bakbar. Det är lite synd. Man vill ha sand, det är väldigt synd för där finns det mycket sand. Är det för att den är rund alltså? Tydligen, sand som är kantig, som lättare hakar i andra sandkorn, den är bakbar. Det är mycket eftertraktat och används inte minst i betongindustrin. Den rundkorniga sanden är däremot allmänt dålig. Det skapar hög eftertraktelse eller stor efterfrågan och höga priser och också brist. Men vad folk utanför bergsbranschen inte vet är att man börjar kunna ersätta den här natursanden med bergskross. Så man bryter i en vanlig bergtäkt med låg glimmerhalt. Man kör då det sprängda berget genom en centrifugeringsprocess och kan styra så att kornen blir lagom runda men bibehåller sina kantiga egenskaper. Alltså, allt detta kan man lära sig i börssyr. Helt otroligt. Det är en dyrare process, men det funkar. Otroligt. Du, jag vill slå ett slag för Vilnius. Har du varit i Vilnius? Ja, det har jag. Jag tycker om alla baltländerna. Och Vilnius är nog den vackraste av de 3 huvudstäderna. Ja, vad roligt att du säger det. Vi borde åka dit och spela in börssyr en gång. Det bästa är att dels är det billigt. Och det är billigt att åka dit och det tar bara en halvtimme från Stockholm. Alltså det är så underbart ställe. Jag tycker verkligen Vilnius, och jag vet de baltiska länderna generellt, men Vilnius, Litauen generellt är så spännande. Vilnius blev nu i dagarna utsedd till stad nummer 1 i European Sharing Economy, 'cause sharing is caring. Och det kan man skoja lite om. Men de omfamnar delningsekonomin. De omfamnar Airbnb, de omfamnar delning av bilar, delning av cyklar och så vidare och så vidare. För att det är ett hållbart sätt att leva. Och det är billigt och praktiskt. Ja, det är så himla bra. Det är som vår podd som vem som helst kan dela och låna. Exakt. Heja Vilnius, heja Litauen och grattis till denna fina utmärkelse. Vad önskar du dig i julklapp då, Henrik? Jag önskar mig... jag vet inte. Jag tycker det jag borde önska mig. Eller kanske en Aladdin-ask när någon har skrivit liksom börssyr. Jag tycker du borde önska dig resiliens och motståndskraft så du kan möta ett turbulent 2026. Ja, det kan nog behövas. Det var ju faktiskt Jonas Thulins budskap i intervjun du spelade upp tidigare. Där jag lät så positiv. Han brukar ju vara en riktig optimist. Nu kommer de här 2 båtarna och krocka. Djurgårdsfärjan och Vånö. Ja, det gick bra. Det gick bra. Det var skönt. Men det gäller att navigera rätt, precis som båtarna gör. För att 2026 kan bli året då baksmällan kommer och han varnade för att det blir en torktumlare på marknaden. Ja, och jag tyckte han är ju en väldigt klok person. Och jag tyckte han resonerade så vuxet också som man ska göra när man förvaltar väldigt mycket pengar. Inga snabba kast. Vi är datadrivna. Det låter väldigt fint när man är datadriven. Jag är en känslomänniska själv. Jag med. Men om man åtminstone tänker lite sådär som Keynes, som menade att om fakta ändrar sig så kanske man ska ändra sin åsikt. Ja, eller så får man ändra hela världen. Ja. Det är kanske lättare att ändra åsikt, eller? Vad ska vi prata om nästa gång? Nu ska vi se. Nästa gång är det jul, sista gången innan jul. Ja, men vi fortsätter under hela julen. Vi kommer ju fortsätta spela in börssyr på juldagen, nyårsdagen. Vi missar aldrig en enda fredag. Det är börssyr det.
Det är börser det. Det är börser där. Och nu tar vi här. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.